Hej allihopa! Välkomna hit till Buff som snart ska invigas. Vi har en väldigt intressant person med oss idag, som ni ser. Susanne Osten heter hon. Jag tycker det är jättebra det här med att starta klubbar och prova att göra film i skolan som många har börjat göra här. Både recensera film har jag ju sett unga göra och ha en filmklubb och titta på film tillsammans. Min mamma startade faktiskt en filmklubb och började göra film som samma sak. Så frågan är om man inte måste titta på mycket bra film och så få lust att göra det. Att det hänger ihop för mig. Ja, då tänkte jag att vi skulle inviga denna filmen tillsammans. Så då har alla fått en ballong och en pin. Det var svårt. Vad har du förväntningar på denna festival? Jag har rätt så höga förväntningar. Jag tycker det ska bli roligt att kolla på lite ungdomsfilmer. Den filmen som ska visas strax, har du sett den innan? Nej, det har jag inte, så den ser jag fram emot. Har du hört talas om den innan? Nej, faktiskt inte heller, mer än att jag har sett bild på och läst lite om den. Vad har du för förväntningar på denna festival? Jag tycker det ska bli jätteroligt att den är för barn och ungdomar, eller mest barn tror jag. Lite alternativa filmer, inte bara de här vanliga Disney-filmerna. Jag tycker det ska bli jätteroligt. Mina förhoppningar är stora, för det växer fram nya filmidéer hela tiden. Jag vill bara sitta här och se exempel på när småttingar börjar göra rolig animerad film. Ja, då tänker man, bäst att huka sig, jag ska dra mig tillbaka snart. Men det är också så att jag oroar mig för att det finns bara en stor ägare av biografer. Vi måste ha många, många fler biografer som vi kan komma in på, som inte är så dyra. 3, 2, 1.